Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Kodsnack. Idag är det jag, Tobias och du, Fredrik. Ja, precis. Jag är och helt ni borta. som lyssnar. Ja, <laughs> <Precis>. <laughs> Exakt. Jag har inte fått mitt eh, första kaffe för dagen än. Så det är självförvållat i och för sig, men jag har inte fått det än. Vi spelar in ovanligt tidigt för att spela in. Eh, ja. Men det är för att det här är en sån här konstig vecka där eh, <laughs> ja, det är helt borta. Eh, man är halv, halva veckan ledig. Liksom. Mm. Och eh, vår familj har valt att vi ska åka till Göteborg av alla ställen på vår semester. Det är sjukt bara det. Alltså, vem, vem skulle åka till Göteborg? <laughs> Precis. Vem vill vara där? <laughs> ja, men exakt. Jag, jag förstår bara. <laughs> men, Nej, det inte... eh, eh, pojkarna ser fram emot Liseberg, men mm. regnet säger att det kommer regna. Eh, så ja. vi får väl se hur, hur det går med det. Mm. Jag kan tänka mig att det finns roligare saker att göra i regnvädret än att vara på Liseberg. Ja, man har ju alltid universeum uh, väg i väg gå Ja, precis. Så. Så. Ja, det blir väl universum i alla fall uh, mm. på något sätt. Uh, men nej, men vi, vi bodde i Göteborg så att det ska bli, vi ska åka och hälsa på lite gamla vänner och sånt som vi inte har träffat på många år. Ja, det, är uh, så att, uh, ja, det blir nog jättebra. Och så kanske vi hinner med en, en liten hipsterkaffe någonstans också. Mm. Det finns ju många hipsterkaffeställen i, i Göteborg, jag har förstått. Ja, men precis. Det är ett par stycken. <laughs> Fler än man kan ana. Eh, dagens avsnitt eh, har vi en, en hel hög med lite små olika grejer att prata om. Eh, men vi kanske skulle börja och prata om eh, eh, vad vi hittade på häromdagen. Ja, du fick ett ryck kan man väl säga. Ja, vi fick ett ryck. Vi har ju pratat länge. Så här är det ju att vi har ju drivit den här podcasten. Jag vet inte hur jäkla länge vid det här laget, men det har ju blivit några avsnitt. Det här avsnittet kommer väl bli 315 eller 316 beroende på hur tajmingen blir yep. när det går ut och så vidare. Så vi har gjort ganska många avsnitt och det är väl. Jag skulle säga att 80 procent av avsnitten är det ju. Någon av oss tre inblandad i. <laughs> ja, det måste vi vara. Minst. Precis. Och det är, det är ganska många timmar content som vi har lagt ut här. Mm. Och vi har ju försökt... Vi har väl aldrig tänkt att podden är någonting vi tjänar pengar på. Nej, um. nej precis. Utan vi har ju egentligen förlorat pengar på den här podden. <laughs> Sen dag ett. För att vi har ju den enda fasta kostnaden. Det är, det är ganska billigt att driva en podd ska jag säga. Det är inte en jättestor kostnad. Men det som är det dyraste med podden är ju egentligen att vi har en månadskostnad för vår hosting. Mm. Um, och nu är det ju så här att vår hemsida och allting sånt. Får vi ju hostat gratis av våra snälla kompisar på eh, Cloudnet. Mm. Uh, men själva nedladdningssajten där man har, lägger upp poddarna och får stik på poddarna och sånt, det ligger på Libsyn. Japp. en väldigt bra tjänst. Det, det är en väldigt bra tjänst. Ett interface som ser ut som det är taget direkt ur 90-talet. Äh, men tjänsten i sig är väldigt bra och en av anledningarna till att man vill använda en sån tjänst istället för bara lägga att vi lägger NP3-filerna direkt på, på, på Cloudnets vilket vi också absolut skulle kunna göra. Men anledningen till att vi inte gör det är för att Libsyn har väldigt bra statistik. Mm. Och det som är bra med det, att de har bra statistik, det är att det är mycket lättare att få in sponsorer. Yep. För det har ju alltid varit tanken här, att om vi ska driva en podcast, det sättet att vi kan få igen äh, pengarna mm. som vi lägger ut på det hela, är ju att vi får in sponsorer. Yep. Um, och vi har väl haft blandad framgång med att få sponsorer till podden. <laughs> blandad, blandad mängd energi på det också får man ju säga. Ja, precis. För att det, det, det vi har märkt är att det tar ju väldigt mycket tid att få in en sponsor. Mm. Det är ju inte gratis pengar på något sätt, utan um, det är ju oftast att man får ringa och jaga, man får eh, spela in flera olika varianter för att folk ska bli nöjda med det vi läser. Och det är ju liksom inget fel med det, det är ju liksom Nej, precis. Bra! Ni får uh, göra ett bra jobb med det. Ja, exakt. Uh, och vi har ju haft uh, ja, 10-15 olika sponsorer. Så att det är ju liksom absolut inte så att det inte händer. Nej. Uh, och folk har varit generellt sett väldigt nöjda. Så, um, men det, det har varit svårt att få kontinuitet i det. Mm. Uh, det är inte så att vi kan räkna med att vi får in uh, pengar till att överhuvudtaget täcka våra uh, hostingkostnader. Nej, men exakt. Uh, det går i vågor Det går väldigt i vågor Och som sagt det handlar väldigt mycket om hur mycket tid vi har att jaga folk som vill sponsra också mm. Och då har vi funderat lite på lite såhär olika sätt att, att göra det här på Och eh, Många podcaster för tiden använder ju sig av eh, Patreon eh, Och Patreon känner ju säkert alla till att det är en sån tjänst där man Betalar en månadskostnad för att vara med i ett community och så oftast så inkluderar det att man får tillgång till äh, andra grejer eller äh, bakgrundsinspelningsinformation äh, in och liksom, ja, men lite mer info sådär. Helt mm. Bonusmaterial på något sätt. Bonusmaterial, ja precis. Uh, men det har aldrig riktigt känts rätt för oss uh, med Patreon. Nej. Um, Ja, är... För att vi har ju, vi levererar ju en podcast. Och vi har ju egentligen inte tid till att leverera någonting mer än podcasten. Nej, precis, uh, det är ju det. Och vi, vi skulle ju aldrig kunna egentligen lägga ut mer material till folk eller någonting sånt. Utan det, det, det skulle ju innebära att man skulle behöva göra en hel del mer jobb också. Ja, vilket blir lite, lite så här jobbigt när... Tiden är på många sätt en begränsande faktor. Ja, exakt. Um, så, så därför så, så har vi liksom bara skjutit på det och så har vi tänkt att ah, men det är nog inte så många som är intresserade av att uh, liksom gå med och betala uh, några dollar i månaden för att liksom, sponsra våran podcast när inte vi kan ge någonting utöver det. Um, så, så då har vi liksom bara skjutit på det. Mm -hmm. <laughs> att ta något beslut eller fundera på gör göra något bättre. Tills, jag tror faktiskt att det var Kristoffer som påpekade, påpekade den här andra tjänsten. Um, som heter Kofi. Mm -hmm. uh, som är ju en sån här uh, Silicon Valley-grej för Kofi. Mm -hmm. uh, skulle jag gissa. Och det som är med den tjänsten är att man, um, man har en fast... Uh, avgift. Det är 3 dollar för en kaffe. Um, så det är en fancy kaffe då. Ja, uh, i alla fall. Uh, uh, det är en kaffe kan vi säga. Uh, <laughs> och och uh, man får helt enkelt uh, uh, donera en kaffe till oss. Uh, och det är ju självklart lite så här tang in chic läser jag det som. Liksom. Mm, ja, visst. Uh, istället för att lägga 30 spänn på en kaffe så jag kan du lägga 30 spänn på, på några stackars podcast hostar som uh, behöver det. Mm. Uh. Och uh, ja, men, tjänsten känns väldigt bra på många olika sätt. För att ett, det är en engångsdonering. Så du kan välja att köpa så många kaffe du vill till oss på, på en gång. Mm. Uh, men du behöver inte signa upp för att du ska ge oss X antal pengar i månaden eller någonting Nej, sånt. Eh, det är eh, också eh, kräver inte att du måste ge någonting tillbaka. Så det finns inget av de här kraven som det finns på Patreon att vi måste leverera någonting till er. Eh, utan det här är bara ett sätt att för er att visa lite uppskattning eh, för podcasten helt enkelt. Mm. Eh, på, ett, på ett friktionsfritt sätt. Ja, men, um, och det är friktionsigt från vårat håll också, för att för oss är det väldigt tydligt vad, vad ni får. Ni får podcasten. Ja, men, <laughs> och och är, det, det ger ingenting utöver det. Uh, och de här pengarna kommer ju gå då till att täcka våra hostingkostnader. Um, och det kan vi ju säga för att vara transparenta, våra hostingkostnader ligger på ungefär 2000 kronor om året ja. uh, för Libsyn. Um, men sen är det ju andra kostnader också. Och jag menar, i slutändan så är det ju också all tid vi lägger på att göra det här. Um, ja, precis. För att det, det handlar ju om... För mig som inte klipper podden så handlar det ju om eh, en till två timmar i veckan. Mm. Eh, för olika grejer. Det är ju inte bara att spela in själva podden utan då är det ju också och, om det är någonting vi researchar eller hänga i communityt så att vi... Få idéer eller plocka upp frågor från communityt ja, och sådana saker. Och för dig som klipper så är det ju ännu mer tid. <laughs> ja, men, ja, men precis. Det brukar säga. Hur, mycket, hur mycket tid ligger du på, på att klippa ett avsnitt? Ja, men jag, brukar, jag brukar höfta det till att eh, så här, hela, hela processen varje vecka tar ungefär alltså, dubbla tiden som inspelningen tar. Så spelar vi in en timme så tar det två timmar att få, få klart det. Mm. Och då är det ju om det inte är några specialgrejer. Jag menar, ska det in annonsläsningar eller sådär så tar det ju mer tid. Ja, precis. Um, och, och du klipper ju inte bara, utan du gör ju alla våra show notes också. Japp. Vilket är ju, tror jag, tar nästan längre tid än att klippa ibland. Ja, med jag, tanke på hur utförliga de är. Ja, jag har ju kunnat slimma det, så att jag, jag skriver ju, hinner ju med nästan allting medan jag klipper avsnittet. Ja, Så att, <laughs> det, det, går liksom, det går liksom att slå ihop processen på ett bra sätt där. Ja, exakt. Men och nu... eh, ja, nej men så, så eh, nu har vi då en sida på Kofi. Eh, vi lanserade det här i, igår som var den 28 maj. Just det. Eh, och eh, första dagen, jag måste säga att vi vart ju överraskade ska jag säga på ja, hur många som eh, la in pengar. Eh, Direkt. Bara första dagen. Ja, det är helt otroligt. Uh, I slutet av det här avsnittet så kommer jag läsa upp namnen på alla som uh, faktiskt donerade första dagen. Uh, som ett litet tack. Mm. Men vi har ju efter första dagen täckt hostingkostnader för ett år. <laughs> det är ju um, fantastiskt. Och det är ju helt otroligt. Det är nog bättre än vad jag trodde att vi att vi någonsin hade kunnat, jag hade hoppats att vi skulle kunna täcka våra hostingkostnader över ett år på, på några veckor. Ja, men, eller hur. Men att kunna göra det första dagen, det känns ju otroligt härligt. Ja, det är jätteskönt. Eh, supertack, och jag menar det här gör ju att om det här fortsätter, om vi kan få... Nu räknar jag med att de flesta som, som kommer donera donerar tidigt. Eh, för att det är ni som är våra mm. största fans som donerar tidigt. Och så är det ju, och det, det uppskattar vi, uppskattar er supermycket. Eh, men äh, jag skulle säga att kan vi fortsätta med det här så kommer det innebära jättemycket bra saker för podden. Om vi skulle kunna få in äh, ungefär de här summorna bara en gång i halvåret så skulle ju det underlätta att köpa ny utrustning. Vi har, både du och Kristoffer har ju väldigt gamla mickar som vi sitter med. <laughs> äh, det är sant nu när du säger de har, från början, <laughs> De har varit med från början, De från början, precis. Eh, och det är ju många saker som vi har behövt säga nej till för att inte vi kan göra det. Eh, och jag menar, det här är ju, ja, alltså det har ju möjligheten till att helt ändra hur vi lägger upp podcasten och så vidare. Ja men visst, och eh, möjlighet att göra, liksom göra mer tid för den. Ja, precis. Alltså ju mer pengar vi får desto mer tid har vi för podden. Och jag menar, mm. det, det, det finns ju många saker som vi har diskuterat väldigt många. Gånger. Mm. Uh, vi vill göra mer ambitiösa saker. Uh, vi vill ha mer klippta NPR-style avsnitt där vi, där vi uh, har mer djupdykningar ner i ämnen som är intressanta och så vidare. Mm. Men det har ju inte varit möjligt riktigt med den tiden som vi har kunnat lägga på det hela. Nej, precis. Uh, så... så ett super, super stort tack till alla som, som donerade första dagen. Och jag hoppas att ni som för första gången hörde här, för att jag räknar ju med att inte alla tittar på våran Twitter och våran Slack för, av er som kan tänka er att donera. Um, så jag hoppas verkligen att, att fler gör det och vet att det går till bara bra grejer det här. Uh, mm. Det är inte så att vi, uh, får vi tillräckligt med pengar så köper vi ett hus på Hawaii och flyttar dit. Uh, <laughs> Det, det, är liksom, det kommer ju gå till att förbättra podden. Um, mm. Helt klart. All, alla de pengarna. Um, ja, men det är väl det vi kan säga om, om Kofi. Som sagt var, i slutet av showen så kommer jag tacka alla som så häng kvar till dess. Um, om du vill köpa en kaffe till oss så gå till kodsnack.se så finns det en länk på vänstersida Du kan också gå direkt till eh, ko-fi.com för att komma direkt till sidan. De tar bara Paypal, jag vet. Det är många som har frågat kan ni lägga till Swish eller liknande saker. Det kräver ju att vi gör någon slags egenutveckling. <laughs> och tanken här är ju att vi inte äh, behöver göra någonting. Men om det är någon som vet om någon sån här tjänst eller sida där man kan enkelt sätta upp ett Swish-konto och där vi kan få in pengarna någonstans och, och folk kan sätta upp det enkelt så får ni jättegärna höra av er. Uh, vi, vi skiter väl vart pengarna kommer ifrån. Uh. <laughs> <laughs> det är bara bra att vi, vi får in lite. Vi har fått 56 kaffen första dagen. Aha. Så där, där uh, har ni det numret. Det ja. är faktiskt, uh, ja. Och vi, äh, visst kopplade långt du långt. kontot direkt till Libsyn-kontot också? Så att, yes, ja. precis. Så, så eller jag har inte gjort den, men det men det, det står på min to-do-list för mm. dagen. Kan vi säga. <laughs> så det tanken är att det kommer dra sig från samma konto direkt. Så att det att mm. liksom, tänka på det. Um, ja, men det har väl det vi har att säga om Kofi. Som sagt ja, tack enormt mycket för att folk ställer upp. Um, ja, det känns det lite roligt. Och det känns roligt att, det känns på något sätt, det har, det har alltid varit roligt att få in pengar ifrån sponsorer. Och att sponsorer blir nöjda av att vi läser grejer och så. Men det känns... På något sätt extra roligt att få in pengar ifrån folk som lyssnar på podden. Mm. Och angående sponsorerna ska jag säga det att eh, vi kommer nog fortsätta ha sporadiskt sponsorer. Eh, men det här gör ju att vi kanske inte behöver lägga lika mycket tid på att vi måste hitta sponsorer. Nej men exakt, jag menar har vi kostnaderna att täckta så blir det ännu mer av en bonus om man får in en trevlig sponsor ibland. Precis, och, och det sagt, är det någon som jobbar på ett företag som känner att det är en smart idé att sponsra Kodsnack så gå till kodsnack.se. Sponsor tror jag det är. Just det, det är en smart idé. Um, vi kan säga. Det, är en, det är en supersmart idé också. Uh, Nog om detta, nu, nu pratar vi inte mer om uh, pengar för det är ju faktiskt inte lika roligt som uh, att prata kod eller liknande. Nej, saker. Precis. Um, jag tänkte att vi kunde börja med att täcka lite grann Microsoft Build. Just det. För där händer det grejer. Ja. Kan man säga. Det var, det var roligt för att det, det, det som vanligt den här tiden på året så kommer ju alla de här stora företagens um, konferenser och keynotes ganska tätt in på varandra. Ja, man undrar. Um, ja, och um, jag, jag vet inte vad du, uh, vad, vilket mood du fick efter att... Uh, Folk... Eh, efter Googles keynote. För att det jag kände ifrån både ifrån Android-teamet på jobbet och ifrån eh, folk generellt sett på internet så var det ju... Var det allt? Ja, lite så här avslagen stämning va? På något sätt. Ja. Det så här, så... Att det inte var någon stor... Inga stora grejer utifrån Google i år. Um, och egentligen ingenting på utvecklarsidan heller som var så här wow. Nej. Uh, så, och, och det är ju okej. Okay. Alltså ja, jag säger inte att varje år måste vara så. Uh, men, men det var ändå att, att, att man reagerade lite grann på det, på det sättet. Mm. Ja, det fanns inte så mycket att reagera på. Nej. Men det har varit jobbigt med. Den <laughs> stora grejen som folk applåderar över är att man kan få tyst på Google-assistenten snabbare genom att höja handen. <laughs> ja, det, är väl kanske, det, är väl, det är väl en spännande, liksom, ett sätt att tänka på det. Mm. Däremot, bara någon vecka senare så kom ju Microsoft Bild igång. Och där händer det ju väldigt mycket saker. Och var otroligt utvecklarcentrerat i år, måste man ju säga. Ja. Och det är väl, Microsoft Bild är väl en utvecklarkonferens, det är väl väldigt siktat. Men Microsoft verkar inte ta tillfället i akt och annonsera superstora nya features i Windows eller någonting sånt. Samtidigt. Nej, de verkar hålla lite mer renodlat än de andra Ja, det, det är väldigt tajt liksom till uh, till utvecklar storing då så att säga. Mm. Um, och det hände ju flera saker som fick väldigt mycket folk uh, att höja på ögonbrynen. Och verkligen visar att Microsoft är ett annat Microsoft än för många år sedan, för tio år sedan. Mm. Ska vi börja med den nyheten som jag tror fick mest <laughs> uppmärksamhet, Än fast det är lite konstigt. Ja. Det är att Microsoft bygger en ny terminal. Just det. <laughs> en fin reklamfilm. Otroligt ja. fin reklamfilm. <laughs> <laughs> en väldigt fin reklamfilm. Och... I, i, egentligen är det en så otroligt nördig eh, grej. Ja, det är alltså, de bygger en kanske. ny terminal. <laughs> mm. um, men det här är ju otroligt uppskattat tror jag av folk. Mm. Och det är väl därför det får så mycket uppmärksamhet. Ja visst um, För att det är ju... Um, alltså den terminalen som finns inbyggd i Windows. Den är ju... Allt annat än bra. Den är gammal, det är väl nästan det snällaste man kan säga om den. Ja, precis. Alltså den, den, de förklarade ju i den, om man tittar på den keynoten, så förklarar de ju att terminalen som eh, ligger bakom eh, CMD egentligen i dagsläget går ju hela vägen tillbaka till Doos. Mm. Um, så det är ju, de menade att terminalemuleringslagret är i stort sett samma sak som det var i Doos en gång i tiden. Mm. Um, Och det är ju... Nu pratar vi ju liksom 20-30 år av legacy helt enkelt. Yep. Och det märks ju på flera olika sätt. Alltså Windows-terminalen är ju inte speciellt bra. Um, och jag har ju suttit och jobbat en hel del i Windows på sistone. Um, och jag har ju installerat en tredjeparts-terminal en som heter CMDR, eller Commander. Just det, just det. Uh, och det är, det är en okej okay terminal, men den bygger ju fortfarande på samma terminal som CMD. Ja, det ja, äh, kan man välja på kanske. Nej, alltså det är man... Generellt sett säger det så att man vill aldrig bygga ett eget terminalemuleringslager. Äh, om man inte måste. Nej, det känns äh, säkert. Precis, så... Så de... de den, den är ju den är bättre än den inbyggda i Windows, men den är fortfarande ganska... Det saknar ganska mycket kan man säga. Mm. Mm. <laughs> Jämfört med... <clears throat> Jämfört med en terminal som du kan få på, eh, på Linux eller MacOS till exempel. Um, och eh, det som är de stora fördelarna med den nya Windows-terminalen är att det är en helt omskriven terminal lager. Så inte bara eh, skalet utanpå utan hela terminalemuleringen är omskriven ifrån scratch. Um, och de har siktat på att göra den enkel att bädda in. Um, så att om man vill skriva en ny commander uh, så kan man använda sig av det nya terminalemuleringslagret. Mm. Um, så det är inte en monolitisk app. Um, och uh, den är snabb. Den har tabbar. Den uh, funkar uniformt mellan uh, Windows Subsystem for Linux och uh, i sitt eget system då, Microsoft själv, eller Windows själv. Um, så på så sätt så, så, så kan man ifrån samma terminal både öppna eh, ett, ett Linux-fönster i stort sett på Windows och ett, ett Windows-fönster i samma terminala-applikation då i olika tabbar. Mm. Um, och den har eh, full modern terminalemulering och Fullt fungerande cut-and-paste shortcuts. Åh, <laughs> oh, det är så stort. Vilket de, de highlightade liksom som en stor <laughs> grej i det hela. Uh, ja, och det, det var lite roligt. Uh, och uh, ja, men jag ser väldigt mycket fram. Det här kommer skeppa till Windows Insiders i juni redan. Uh, men redan något. nu så ligger all källkoden uppe på GitHub. Uh, så du kan gå till, jag tror det är github.com, Microsoft, uh, Open Terminal tror jag. Um, det, var det, inte. det är något sånt i alla fall. Jag kan hitta länken och lägga det i show notes. Här. Mm. Um, men uh, det finns, hela terminalen ligger uppe på, um, på deras hemsida. Eller på deras GitHub-sida. Um, så att om man i dagsläget ligger på en, en insider-bild av Windows så kan man bygga och testa den redan i dagsläget. Um. Så det är ju coolt. Det visar ju också på något sätt att det här är, det här är ett nytt Microsoft. Mm. <laughs> um, jag testade bygga det här på uh, min laptop för att det, där uh, laptopen, jag körde inte insider, alltså beta av Windows på min stationära. Uh, för den vill jag ska funka. Um, och Windows insiders har ofta väldigt stora kompabilitetsproblem kan jag berätta. Så det är, oh, okay. det är verkligen en sån där sak som du ska göra ifall du... <laughs> Ifall du inte har något emot att krångla lite igen ibland. Mm. Um, men, uh, och den känns ju supersnabb. Superduperduper snabb är den. Jämfört med hur den gamla är. Uh, men den är ju fortfarande ganska, det märks att den är ganska långt ifrån klar. Så jag skulle inte kunna använda den här terminalen som min standardterminal än så länge. Uh, utan den är ju under riktigt tung utveckling än så mm. länge. Um, och redan accepterar väldigt många pull requests, vilket är ju jätteroligt. Um, så, ja, eh, terminalen. En stor grej. Eh, i, I nya eh, Windows. Och eh, ja, det ska bli väldigt intressant att se när den kommer. Och, och jag ser fram emot att få en bra terminal på Windows. För det är verkligen en av de sakerna jag verkligen saknar på Windows i dagsläget. Mm. Um, och det här var ju parat med... Eh, lite andra uppdateringar också. Mm -hmm. um, som Windows Subsystem for Linux. Just det. Kommer du... du ihåg vad VSL är för något? Eh, det, jag känner att jag kommer använda fel begrepp på det, men det är, det är ju så här. Inte en virtuell maskin, men drar ut en virtuell maskin. Eller kanske är en virtuell maskin tekniskt, men ser inte ut som det. Men det gör att du kan köra, köra Linux-saker i Windows. Liksom parallellt och samarbetande med Windows i sig. Mm. Det är ju... Um, VSL1 som vi kör i dagsläget släpptes ju för kan det vara två år sedan. Någonting sånt, tror jag? tror ja, Det, och det så. var ju en stor grej när det, när det kom. Uh, och det det är är att det är... Man har översatt alla terminal eller alla kernel-anrop. Så alla Linux uh, Syscalls är översatta till Windows Syscalls. Så man har ett emuleringslager egentligen emellan, emellan applikationen och Windows körnen um, Och det här fick dem ju funka så pass bra så att du kan ju i dagsläget gå in i Microsoft Store, söka på Ubuntu, ladda ner Buntu till din, uh, din Windows-maskin mm. och så bara exekvera rakt av en hel Linux-distribution. Okay. Det är ganska um, och, och det är ju imponerande, skulle mm. jag säga. Vilken, hur mycket jobb eh, de har lagt ner på det och fått det att funka. Och deras pitch för det här var ju att väldigt många utvecklings... Eh, stor del av utvecklingsmiljön i dagsläget beror ju på mycket Linux-bitar. Mm. Så eh, om, man, eh, om man utvecklar Node, JS och så vidare. Så kommer du aldrig få samma... Um, du kommer aldrig få riktigt samma um, upplevelse att köra Node på Windows som det är när du sen körde på en server som kör Linux. Nej, precis. Uh, och dessutom så tror jag att det är stora delar av Node, uh, liksom ekosystemet och liknande som aldrig har blivit portat till Windows. Um, och istället då för att hela tiden ligga och hjälpa folk som utvecklar nästa stora häftiga grej i utvecklingsmiljön. Så valde Microsoft då att säga, okej okay, men om vi gör ett kompatibilitetslager emellan POSIX och Windows. Så, så kan vi ju få alla de här sakerna att funka bara. Ehm, och vi inte behöver göra någonting. Ja, visst, äh, det är snyggt. Så pitchen är helt enkelt att du ska kunna köra det du kör på servern, lokalt på din maskin, men du behöver inte installera Linux i in en virtual maskin eller någonting sånt. Nej, Utan du kan bara liksom köra det rakt av. Mm. Um, och uh, det funkade förvånansvärt bra, ska jag säga. Uh, jag vet att det är flera av utvecklarna som sitter på, på våra molntjänster som använder mycket Node som kör VSL. Um, mm. Jag försökte använda VSL. Mm. Um, men det gick inte så bra. <laughs> Ajaj. För att en av de stora sakerna med VSL är prestanda. Du förlorar enormt mycket prestanda och särskilt mm. när det gäller I.O. Mm. Du, det är för, du som pratar om det. <laughs> uh, för översättningen emellan uh, ett POSIX-filsystem och NTFS uh, um, är uppenbarligen sjukt komplicerat mm. eh, och äter otroligt många cykler. Mm. Eh, så det som hände var att, att jag kunde aldrig riktigt använda det för så fort jag behövde göra någonting mer komplicerat och jag som vi har pratat om många gånger så är ju mitt jobb väldigt prestandafokuserat. <laughs> ah, eh, jag behöver, jag saker. precis, ja, men jag behöver, jag behöver mycket prestanda för att kunna göra mitt jobb effektivt. Yep. Eh, så det, det gick liksom aldrig, så att det, det slutade med att, och det är det som varit så konstigt. För att jag, jag, jag kör istället en, en virtuell maskin som kör Linux och den är liksom jättemycket snabbare än vad VSL är. Um, just för IO-bitarna. Mm. Um, så, så på så sätt så, så liksom klickade VSL aldrig helt 100% för mig då. Um, men... Um, och Microsoft har ju förstått att det här är ett par delar av problemet. Och de har länge lovat att göra någonting åt eh, IO-prestandan helt enkelt. Um, i, uh, I VSL. Och många har då spekulerat i vad det handlar om. Uh, vad, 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 vad som skulle kunna uh, hjälpa då. Uh, om, det, om de ska emulera eller om de har ett nytt filsystem på gång som är mer Posix-likt eller liknande. För det är, nu är NTFS väldigt gammalt också. Uh, yep. Ja, det har varit med ett tag. Det har med ett tag. Men nu släppte de då information om VSL2 på microsoft Build Och de har ju då valt att ta en lite annan approach. <laughs> <laughs> lite, lite. <laughs> um, så istället då för att skriva ett emuleringslager mellan en Linux-app och Windows-körnen. Så kommer de att skeppa en linux kernel med uh, Windows. Yep. Och alla saker som du exekverar som är Linux-binärer kommer köras direkt emot den Linux-körnen istället. <laughs> så att du kommer få 100% kompatibilitet i vad de lovar. Mm. Uh, av ESL2. För att det är en Linux-skönare som kör, ja. det är inte ett emuleringslager längre. Nej, <laughs> um, <laughs> fuck it approachen. <laughs> ja, det, det är lite så här, så här det här, ja, det, det, var en, det var ett bra hack, uh, det gick <laughs> ju fint. Men det, de här sakerna kommer alltid vara ett problem. Och, mm. och, och det, så är det ju alltid när man emulerar någonting. Att det kommer ju att leda till på något sätt ett slutmål någonstans där man inte kan göra det bättre. Ja, men För det handlar ju ändå om emulering. Liksom. Um, men så de, de valde då att, att göra den här processen Så att det kommer, VSL2 kommer i stort sett vara en linux kernel som kör i en containerliknande virtuell maskin. Mm. Uh, så som de beskriver det. Så att det kommer inte vara en full virtuell maskin som kör alla VMWARE eller någonting sånt. Utan det är um, windows kernel som skapar ett utrymme helt enkelt för en linux kernel att köra inuti Windows-körnen. Yep. Uh, virtu virtualiserat då. Och det eh, innebär att de menade på att det var... Eh, Undrar om det var, om de sa 400% snabbare. Mm. Eh, uh, DSL. Ja, 20 gånger snabbare. Eh, när, när man bara packar upp en, en tarboll. Mm. Eh, och det är ju precis det här som var problemet. Liksom. Det, det här är exakt beskriver problemet som jag hade. Mm. Eh, för att, för att det var väldigt, väldigt långsamt. Mm. Um, de säger fem gånger snabbare än när man använder GitClone. Mm. Um, och som sagt var full systemkompatibilitet. Uh, och um, ja, alltså det här är ju. Det här kommer ju bli nästan lika bra som att köra en VM. Mm. Um, du kommer få ett. ett X4-filsystem som, som du liksom använder. Men fortfarande full tillgång till ntfs systemet ntfs systemet um, Så ja, uh, det är mycket intressant. Um, ja. Dessutom så portar de ju hela sin... Hela docker implementationen portar de ju över till VSL2. Um, så i dagsläget så som Docker funkar så är det ju att... Docker på Windows kör en Linux-virtuell maskin transparent. Så att du inte behöver titta på det. Um, som kör under hyper v um, bitarna då. Så, så om du öppnar din, din hyper v manager som är liksom Windows inbyggda virtuella maskin-manager. Då ser du att ah, där kör en, en, en docker virtuell maskin. Um, och det är liksom så de har löst det. Och det är därför också som Docker hade bättre prestanda än, mm. <laughs> än VSL hade. För att mm. det körde redan under en linux kärna mm. uh, Men i och med det här så alltså, kommer de kunna porta hela Docker-infrastrukturen till VSL 2 också. Uh, okay. Så att vi kommer se till och med ännu snabbare Docker uh, på, på Windows. Det är ganska coolt. Ja, det, det är ju en enormt intressant approach. Jaha, um, och visar ju hur ja, men hur intresserade de är att få det här att funka på något sätt. Ja, men verkligen. Det här, hur, ja, men nu har vi löst det här en gång hyfsat. Hur, hur gör vi lösa ja. det ännu mer rätt? Hur ja, gör en helkörn? Ja, men okej, då gör vi det. Och sen så, Precis. Och, och sen så att den där, nu har väl helvetet frusit-känslan man får när man tänker att Windows Update kommer att leverera Linux-kärnor. Ja. ja, precis. <laughs> det hade man inte är sett komma för ett, ett par år sedan. Nej. Det är fantastiskt. Nej, det, det är precis. Hur, hur, hur många trodde att Microsoft skulle skeppa en egen Linux-kärna? Liksom? Mm. Det, det är väldigt uh, speciellt, Japp. kan man väl säga. Det är häftigt. Um, de har... Uh, de har gjort lite förändringar i sin, uh, i sin egen Linux-körnel. Så det kommer inte vara en liksom, rakt upp och ner standard Linux-körnel som alla där är från kernel.org och kompilerar Utan det är en special Linux-körnel som kör det här. Men det spelar inte så stor roll för att det som du kommer göra sen är att du lägger en distribution ovanpå det hela. Um, som har sina egna bitar. Liksom. Um, så ja, men um, mycket intressant. Jag, mm -hmm. jag är faktiskt fascinerad över att de lägger så här mycket energi på det här. Ja, men verkligen. Uh, för att det är ju, men samtidigt så är det väl det att de, det är väl det enda sättet de kanske kan göra det på i framtiden. För att um, de har ju redan, det är ju uppenbart att framtiden för tjänster på nätet är väldigt mycket con, containers som kör. Lightweight, Docker eller någonting liknande som Docker i framtiden. Um. Så, mm. ja. Man undrar ju lite om det säger någonting om framtiden för Windows-kärnan. Alltså, har vi börjat göra, eller köpa en annan kernel som uppdateras ofta? så här... Behöver man strikt taget Windows-kärnan i längden? Eller kan man börja så här, flytta över allting, annan, allting åt andra hållet istället? Jag menar, hela .NET eh, är ju, ska ju bli en, en runtime som är samma på alla plattformar och massa sådana där grejer. Ja, ja nej, alltså det är, ju, det är ju en bra fråga. Det är, jag tror väl att... Ehm, jag tror väl inte att vi kommer se att Windows-körnen att de slutar skeppa windows -kerneln för att Nej, I så fall så skulle de ju behöva ha... Men ja, jag tror ju att, att det på något sätt så signalerar det ju att um, um, Microsoft uh, tror mer på att i alla fall cloud-infrastrukturen kommer inte vara byggd ovanpå Windows. Windows. Nej. Nej exakt. Så är det ju. Mm. Och, och, och det, är ju, eh, det är ju en stor, det är ju en stor, eh, vad heter det, concession på engelska eller det är Ett, ett stort erkännande det? Det, eller någonting. Erkännande på mm. något sätt. Och, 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 och nästan på något sätt också ett nederlag. Det är ju, de har ju förlorat det slaget vid det här laget. Och det, mm. det har vi ju vetat kanske länge att de kommer att göra. Ja, men, men nu är det på något sätt. Om vi ska överleva och det, det är ju en smart taktik För att jag menar På något sätt så hade ju det gamla Microsoft Bara gjort det ännu svårare att köra Och fragmenterat mm. den här utvecklamiljön ännu mer Och jag tror att Att de har ju bara att vinna på att Gå så hårt emot det här Ja men uh, visst det, det är min gissning i alla fall mm. Det är ju jättesvårt, ingen vet ju vad som händer i framtiden Så mm. är det ju, det är ju helt omöjligt att att sia om. Men, men för mig så känns det just nu som att om man har, om du måste välja mellan att um, um, att, att fortsätta liksom försöka fragmentera och, och på så sätt liksom vinna för att man gör divide and conquer liksom gamla Microsoft-strategin eller att svänga hårt höger och bara dyka rakt in i att köra en egen Linux kernel. Så känns det som det smartare valet. Ja, eller hur? Det är. Jobba med strömmen istället för mot. Precis, precis. Men vi får väl se. Det är ju ett tag kvar. Uh, det här kommer också släppas under sommaren i en Windows Insider. Och när jag får lite hands-on experience senare um, så kan jag berätta hur pass mycket snabbare det känns. Och om det här kommer ersätta helt min... Min virtualiserade Linux-miljö som jag sitter mycket i dagsläget. Mm. Är spännande. En till sak jag vill ta upp här. En, en liten parentes tror jag, Microsoft Bild. Det, det hamnade lite under alla andra annonseringar. Men det gjorde en stor skillnad för mig. Vi har ju pratat om innan hur jag eh, använder mig av eh, remote-plugin i VS Code för att kunna editera på en annan maskin. Mm, mm. Um, och det har ju varit byggt ovanpå i stort sett, stort sett ett SSHFS liknande grej. Mm. Um, Microsoft lanserade sin uh, egna implementation av remote editing i Visual Studio Code. Um, så om du laddade ner senaste Visual Studio Code Insiders, så det här är alltså deras beta track. Uh, nu ska jag berätta vad den heter. Um, Klick, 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 klick. Insiders är 135. Uh. Um, då får du um, deras implementation av um, remote editing som är återigen <laughs> en intressant approach. <laughs> <laughs> så, så istället för att um, editera filerna och ladda upp dem via SSH eller Eh, och, och problemet med det har ju alltid varit att eh, remote-miljön kanske inte ser ut som din lokala miljö. Så andra saker som debugging eller linting eller eh, code completion behöver inte alltid stämma överens. Utan man måste vara lite försiktig med de bitarna ja, när man det remote. Mm. Då, för att man vet inte om det ser exakt likadant ut. Eh, med deras lösning så, så det de gör är att när du öppnar en remote eh, editor och um, så kör den SSO in till den maskinen den SSO är in inte den maskinen och sen startar den igång visual studio code headless som en server mm. som kör på remote-maskinen och sen installerar du dina plugins på remote-maskinen um, och det enda som händer är att hela UI kör på den lokala maskinen men sen kör hela core av visual studio code på remote-maskinen. Det är lite lagom galet. Visst är det? <laughs> <laughs> Och det sjuka med det är att det är barnsjukdomar i det här. Jag ska inte säga att det funkar perfekt för att jag hade det, instruktionerna för att sätta upp det här det är ungefär lika med att läsa ett open source readme fil <laughs> ah. det, det, var, det var, och felmeddelandena är ungefär så otydliga som man kan förvänta sig av ett betaprojekt. Minus Jag um, Ja, väldigt mycket så minus. Det var, det var svårt att förstå hur, varför jag inte fick det att funka. Jag fick det att funka till slut. Det, det som är tricket är att um, det står, överallt att du kan välja om du vill köra um, med en SSO-agent och en SSO-nyckel och det rekommenderar de. Eller så kan du bara skriva in ditt lösenord och så sparar den lösenordet och använder det återigen. Men det är totalt ljug. <laughs> <laughs> för, för det enda sättet det funkar på är om du har en SSO-nyckel. Och om du kör en SSO-agent som är Microsoft egna SSO-agent. Mm. Um, allting annat är bara... Bara ljug. Um, är bara ljug. Um, eller snarare inte helt, inte helt uh, klart skulle jag säga. <laughs> det, det har ännu inte blivit så. Uh, men det kommer kanske nej, det. Nej, exakt. Det har ännu inte blivit så. Det, det är nog mer så, jag. Precis. Mm. Um, så, så det tog ett tag för mig att få det att funka. Men nu kan jag säga att det här är ju en mycket bättre lösning. Ja, det är det. Och det funkar precis så som man kunde tänka sig. att... Det ska funka. Det, det, det känns som att du editerar filerna, debuggar filerna, alltihopa lokalt. Um, och den får rätt, i alla fall i Python och i C-Make och i, uh, i mina Jenkins-filer. Uh, så får jag all Code completion um, allting bara sker direkt. Det är väldigt snabbt att starta upp eftersom allting kör remote. Um, så, så är det liksom inte så att den behöver lista många långa eh, kataloger med några konstiga SSH-kommandon. Utan den skickar ju i stort sett bara restkommandon till, till den här servern. Ja, um, så det behöver inte ge mycket, inte jättemycket i väg av snabb uppkoppling heller då? Nej, jag, körde här över, jag har kört det här över ett VPN från uh, mitt coworking space. Ja. Mot en maskin hemma. Mm. Um, så allt det här funkar. Bättre än vad jag trodde när jag såg att de annonserade. Mm. Uh, när man väl fick det att funka, ska jag säga. <laughs> Just det. Men uh, du måste också köra insiders-versionen av Witchhouse of Code. Så är du lite allergisk mot beta-versioner så är det nog uh, bra att vänta lite grann. Uh, men annars är det här uh, fantastisk bra lösning. Uh, enda nackdelen än så länge är att de supportar bara att köra serverdelen, alltså remote-delen på Linux. Ah, okej, okay. um, ja, Och på. jag editerar ju oftast på en Mac-maskin också. Um, Aha, okej. Okay. Jag sitter på Windows och så har jag Mac prone är ju inte inkopplad till en display. Nej, ja, just det. Det är um, den som är maskinen där. Precis. Så, så på det sättet så, så har den inte helt löst. Men de säger att det är liksom... De jobbar på det också. Så att det, ja. det handlar ju bara om att de måste antagligen ha en... en för Jag antar att det som händer, jag har faktiskt inte undersökt det så noga, men jag antar att det som är, händer är att de laddar ner en, en binär på något sätt som är den här servern. Mm. Och då måste det väl vara en kompilerad för det operativsystemet som är på Ja, men det kan man ju köpa. Remote. Så det är ju säkert lite krångligt mm. att få det att funka och därför så är det väl bra att börja med Linux, för det är väl ofta så många, tror jag, använder det. Ja, men det känns som det där givna OSet som... De flesta vill remota in på. Om man har en maskin som står och kör någonstans så är det ganska ofta Linux på den. Ja. Det känns ju fullt rimligt. Men att de är snabba på Mac-saker också nu för tiden. Det är ju helt galet det med. Ja. Jag laddade ner Edge häromdagen. Bara en sån sak. Ja, just det. Och Edge är ju kanske... Vi ska nämna Edge. Um... Ja, jag har komplicerade tankar bakom att Edge inte längre har en egen implementation av en HTML-motor. Ja, det är mycket um, delade känslor där. Nu, det, är ju, och det vet ju säkert alla om vid det här laget, men Edge nu för tiden, eller från och med snart, mm. det är väl fortfarande lite beta. Jag tror det. Jag tror det. Jag tror det. Den... Uh, har bytt till att använda chromium motorn Precis som så många br browsers har. Um, vilket gör att vi har förlorat ännu en, uh, en html-motor. Ja, um, det är tråkigt. Och uh, det här är ju både antagligen otroligt skönt om man är en utvecklare som måste stödja alla moderna browsers. <laughs> uh, yep. För att vi börjar ju röra oss mot en värld där man egentligen bara behöver stödja Chromium. Mm. Eh, men det är också det som är problemet. Ja, exakt. <laughs> för att eh, det finns mindre och mindre incitament till att stödja någonting som Firefox. Mm. Eh, även fast Firefox är en väldigt bra eh, browser nu för tiden. Ja men det är ju det. Eh, Däremot är... Det... Känns det som att utvecklarverktygen inte är riktigt lika bra som, eh, som Chrome? Nej, det är, det är mycket möjligt. Eller, eller, jag alltså, utvecklar ju väldigt sällan för webben. Ja, så att jag... Eller jag ska säga, jag ska, jag ska inte säga. De känns mindre, mindre stabila. Det är nog kanske egentligen okay. det som är grejen. För att jag har kört... Eh, jag, jag tänkte att jag, skulle, jag borde skärpa mig och köra mer Firefox av alla de här anledningarna. Mm. För en månad eller två sedan. Då började jag köra... Eh, Ja, först körde jag nog till och med Nightly-versionen för att det hade ah. precis kommit någon, någon debugging-feature som var cool. Sen ville ah. testa och sen så gick jag över till att köra det som de har som heter Developer Edition. Ah. Som ju, den uppdateras ju också oftare mm. än Mainline, men inte lika ofta, så den ska vara ganska stabil. Men grejen är att den, har, den funkar väldigt bra, den har alla, alla features jag vill ha och ja, men några till som Chrome inte har. Men det kom lite sådana bra grejer i när det gäller breakpoints och så. Men den är ostadigare över tid. Det, alltså den käkar minne, det gör jag ju allihopa. Men den käkar mer minne och efter ett tag så händer sådana grejer som att ja, men jag sätter en breakpoint och så stannar den inte där. Eller den eh, sätter breakpointen någon annanstans. För, kanske för att source mappen har gått fel eller något, jag vet inte. Men sånt har hänt mig och hänt klart oftare än det jag med Chrome. Och sen så segar det plötsligt ner lite oftare och sådär. Så Ja, den har finesserna ja. men den har inte riktigt stabiliteten. Nej, och, och det, är, det är möjligt. Alltså jag, jag kör ju inte det som ett utvecklingsverktyg. Nej, men precis. Utan jag kör ju Firefox som min bara dagliga driver. Mm. Och, och på så sätt så är jag supernöjd med det. Mm. Um, det har ju en massa den kollegor. är snabb och funkar bra. Ja. Uh, och, uh, jag kör det även nu, det här är en diskussion vi kanske inte hinner gå in i sådär mm. jättemycket idag. men Um, jag bytte nyligen till en Android-telefon och uh, kör även Firefox på min oh, telefon. Oh, ja det är um, för en, en hel då. <laughs> precis. Och det är ju en fördel att man kan göra det på... Det är ju fortfarande en av de där fördelarna med, med, med Android. Ja, och iOS att Man får, man får välja själv. <laughs> mm. <Precis. laughs> vad, vad man kör för browser. Ja. Um, nej, men det får vi diskutera mer. Jag, jag, jag tycker det är... Jag, jag, jag tror att... Förändringen till att flytta Edge till Chromium är bra för Microsoft. Mm. Men jag vet inte om det är bra för webben. Nej, precis. Det är väl en väldigt bra sammanfattning. Ah. Man ser ju precis varför de gör det. Och jag tror att de ser lika mycket som vi varför så många tycker att det är, att det är tråkigt och möjligen dåligt för webben. Precis. Mm. Nu ska jag läsa upp alla som har sponsrat oss på Kofi. Ja! <laughs> uh, det har kommit fler tjejer jag tittade på Precis, bara under vi spelade in det här avsnittet så har vi fått två till. <laughs> det är fantastiska. Ja. Det, ja, det är grymt. Uh, vi, um, vi är så glada och nöjda över att folk uh, har sponsrat oss. Mm. Uh, men, här kommer då tack till alla er som har gett och säkert efter det här. Det här avsnittet är alltså inspelat på onsdagen 29. Så om mm. du har gett oss pengar efter onsdagen 29. Så kommer du först komma med i nästa avsnitt. Men vi uppskattar dig ändå. Um, precis, men först ut. Big, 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 big. Uh, tack till Dr. Desch som var den första som, som, som gav oss en kaffe överhuvudtaget. <laughs> som hoppade direkt in där och, och, och slängde in. Uh, en, en kaffe till oss. Ja. Um, det, det var nästan att du inte ens hade hunnit posta på Slack kändes det som. Nej, precis. Det gick väldigt fort där. Alltså. Det, och det, ja, det är mycket, mycket bra. Tack så jättemycket, doktor, ja, det är... uh, för det. Um, sen, snabbt efter det. Oskar Wikström, mm. Johan Romin, Kristoffer Olsson, Anton Gunnarsson, Rot Inte dåligt. Mikael, nej, Rot är alltid bra när man får en kaffe av Mikael Riska. Uh, och sen så har vi våran stora anonymous donor som uh, tyckte att uh, det inte riktigt var att ge oss bara en eller två eller tre kaffe utan han tryckte i ordentligt så att uh, uh, vi blir koffeinförgiftade här tror jag. Um, <laughs> vi får inte ta han rekommenderade dessutom att vi inte skulle dricka alla kaffe på en gång och det har han väl <laughs> helt rätt i. <laughs> um, Thomas Skäre, Johan Sterling, Vincent Skevered, Daniel Persson, Martin Nordgren, Lars Nyström, Jona, Johan Hammar, Emil Lundberg, Dyr L, mm. eh, Jassob och Jens är det fram till idag. Um, Tack så enormt mycket. Och eh, ja, det är, det är jättekul att alla vill vara med. Varenda liten bit, ba, har du bara gett oss en kaffe eller? Tre euro som, som det motsvarar så är vi samma Men för er som ger mer, jag ska säga att det verkar som trenden är att vi får tre kaffe. Det, det, det är ju roligt alltså. Det är ju många som säger det. Här, här, här får ni en kaffe var. Och sen är det vissa som säger, här får jag även Amanda en kopp kaffe. Så ja, vi får väl se till att när vi träffar henne nästa gång så, så håller vi en tally här på hur många kaffe hon har också fått. <laughs> <laughs> vi, vi, vi vill beställa in här. <laughs> ni, jag lovar att det här kommer innebära att det är flera folk som bara skickar in fem kaffe till ja, bara Amanda. Liksom. Det det. Vi ska ha en kopp var och så ska hon här borta ha sexton. <laughs> exakt. <laughs> uh, nej, ingen, uh, absolut ingen liksom, uh, ranking så, utan vi använder de här pengarna till podden rakt av. Um, och så är det, skulle vi någonsin få pengar över så, så innebär det att nästa gång vi träffas allihopa så kanske vi får våran middag betalt eller ja. våran öl betalt. Eller, eller köper en, en galen mikrofon. Eller köper en galen mikrofon. Vi lovar att göra flera ja. saker. Precis. Kodsnack.se, tryck på ge, äh, äh, ge oss en kaffe mm. äh, till, på vänster sidan eller bjud oss på en kaffe på vänster sidan eller kofi.com slash kodsnack. Mm. Ähm, ja, det var väl allt för den här veckan. Vi, vi har fler saker att ja. prata om men det får bli en annan gång helt ja. Så får det bli. Äh, tack för att ni lyssnar och mm. tack för att äh, ni ställer upp så mycket på podden. är Fantastiska. Vi hörs. Hej! Let me put it this way, Mr. Aymer. The 9000 series is the most reliable computer ever made. No 9,000 computer has ever made a mistake or distorted information. We are all, by any practical definition of the words, foolproof and incapable of error.